på onsdag får vi börja leva igen. Då får vi träffa en massa människor utan att behöva hålla avstånd. Kanske man får krama en vacker kvinna. Kanske. Jag hoppas. Man får ju se till att lyda mammas råd som man är nyrakad och nyduschad. Nu börjar livet. Äntligen. Hallå! Hallå!